What's happening, man? Eh? What's happening? Vad gör vi? Ha? Vet du vad vi gör? Jag har ingen aning. Jag är bakfull. Varför det? Ha? Varför det? Du drack sprit igår. I mängder. Varför det? Ja, det undrar jag med. Ja. Kör då. Allt var okej. Åh, jävla brinne. Så här. Bra. Nice. There you go. Yeah. Bad standing. Rip. Yeah, bad standing. Woo! Käkar man det? Leverans nästa torsdag. Alltså, kom igen! Okej, stopp. Okej, är vi redo? Backa bort! Okej, stopp! Det var... Okej, stopp! Tom där! Tagning... Vad är vi på? 9 va? 7. Tagning 9, varsågod! Ny leverans nästa. Okej, stopp! Tom där, lätt för jävligt!